Hej och varmt välkomna tillbaka till succéprogrammet Schulman Show som bjöd på en ny vignett. Otroligt tjusigt. Ja, men det var ju det. Ja, det ser alltså nästan ut som att vi har pengar. Ja, exakt. Men det kostar nog ett slant. Och vi har en ny dekor, eller vad säger man? Scenografi. Scenografi, ny, ja. Scenografi. Mm. Och allting är lyxigare. Det finns cigarrer här om man vill ta sig en liten ett bloss och ja, läsa en bok. Intellektuell stämning. Ja. Mark Twains klassiker En droppe negerblod ligger här. Gud, vad opassande. Det är Mark Twain, men jo, det är en annan tid. Ja, för en annan tid. Ja. Det här, vi är ganska nöjda med det här, jag vet inte det. Ja, för fan. Väldigt härligt känns det. Det känns som en ny start. Jag kände så också, att det var kul att med ett nytt år att liksom göra om lite. Och det kommer att vara ett kul år för oss. Vi är klara för kanal 5 i mars. Ska vi sända där, vilket blir kul också väl. Mm. Absolut. Och jag var så tänd inför den här nya vignetten och att den var så fin och så. Tills jag såg Ulf Ekmans Livets ord talkshow. Har ni sett den? Ja, men jag har sett den. Ja, men det är ju så sjukt. Hur i helvete har ni sett den? Nej, men det finns ju, alltså Livets ord har ju en helt egen tv-kanal. Ja, man kan gå in på deras hemsida där han har sen kväll med... Ja, kväll med Ulf Ekman och sådär. Och den är verkligen storslagen. Ja, men där finns det en vignett som är mycket mer påkostad än vad vår är. Vi kan ta en titt på den. Så här ser det ut då på livetsordplay.se när man går in på Ulf Ekmans talkshow. Och sen så är det en åkning över massor med tanter och farbröder som... Det är en del av verkligheten jag inte vill tänka på ens. Det är bara obehagligt. Nej, men, och de har ju säkert en större budget än vad någon talkshow i hela Sverige någonsin haft. För de är så rika? Eller? Ja, gud. Jag tror de har större budget än jag hörde några som var där. Och där var det så här, när de går ut med kollektet, då är det inte så här... Alltså, de går med liksom stora, alltså jättestora hovar. IKEA-kassar kommer de gå med. Någon som vill köra med kort, och så går de ut med kortläsare och så drar folk. Liksom. Nej, jag skojar med dig. Otroligt. Livetsordplay.se, där kan ni se Ulf Ekmans talkshow som är understundom ganska bra. De har bland annat Marcus Biro som gäst och det blir ett helt bizarrt samtal som man kan kolla på där. Ja. Vi har en gäst som vi aldrig haft i Schulman Show förut. Är det premiär? Ja, premiär. Ja. Och, ja, det är ändå stort för att det är ändå en av våra allra största och mest kända artister. Och han har inte varit hos Livets Orden, vad jag vet heller. Ännu inte. Nej. Jag antar att han kanske inte är här därför att du har skrivit skit om honom. Jag antar att ni är vännas motpoler. Det ska vi prata mer om. Nu ska jag då läsa upp min text som jag har skrivit om honom. Du är i grunden artist, intressant, men du gör så mycket annat. Du är programledare, skådespelare, regissör, entreprenör. Du har gjort en oerhörd resa från finne i Ormé till det mest svenska vi har. Du har tålmodigt hamrat dig in i den svenska folksjälen. Du är älskad av barnet och lika älskad av barnets pappa. Det är bara mormor som fortfarande opponerar sig och det är bra för det betyder att du fortfarande är farlig. Nu är han här för att visa upp sin farlighet. Välkommen till Schulman Show, Markoolio! Kul att ha dig här. Ta då din lilla mygga där och koppla in dig så är det i webb-tv. Förlåt bara, först av allt, är du Markoolio med oss eller är du Marco? Hur ska vi sköta det här nu? Jag tror att jag är mer Markoolio på scen när jag uppträder. Så vi kan kalla dig Marco? Ja. Det känns bäst så. Jag tyckte det var så speciellt. Jag är ju en enkel man, det vill säga, tycker om det du gör. Och Hanna kan tänka mig att du också tycker det är härligt att sjunga med i de här låtarna. Underbart tycker jag det är. Marcus Larsson är ju en elitist. Precis, det är jag som är elitisten från Kiruna. Men jag undrar så, du måste ha sågat Marco i dina dagar, eller? Det har jag gjort, men det är både ris och ros tror jag har gjort till dig. Några plattor låg risigt till när jag började skriva där. Jag tänkte faktiskt ta med, men jag hittade inte den. Nej, du och Bjurman gick ganska hårt åt mig där i början. Du kommer ihåg det, okay. Men därför, också, för mig har det också varit ganska enkelt att borsta av med sånt. För mig har ju Markoolio varit en figur. Alltså det skulle nog varit värre om det var liksom djupa... självupplevda, jobbiga liksom, situationer, alltså sådana former av texter. Men det är ju mer partytexter liksom, och så att det är ganska lätt att borsta av sig. Du bär inte på ett hat mot Marcus Larsson?
Men han har ju faktiskt vuxit, alltså du har ju fått bättre kritik med åren. Ja. För showen har den faktiskt siktat ganska fort upp till 3 plus i alla fall. Vad är det som gör att du och Per Bjurman och de andra pissenödiga som recensenterna från den bättre skolan inte tycker om det Marco gör? Jag sa ju just att vi gör ju det. Ni gör det? Ja, från början var det inte det, för att man visste inte riktigt. Jag var ju ung och lite mer indie då, så man visste inte riktigt vad man skulle göra med det helt enkelt. Det var, om det var på allvar eller inte. Och du blev en sån där klassisk hackkyckling. Man kunde inte gilla musiken. Nej. Och det är väl så här, ja. Och nu är du död sen ett par veckor. Sen är jag död, så du behöver inte bry dig om vad jag tycker liksom. Men däremot så har jag till exempel hyllat Markoolio väldigt mycket alltså Markoolio, din figur, ett alter ego, under en julshow där du gjorde Burkens Hey Baba Blue. Ja, just det, precis. Ja, du var hela behållningen med hela den där tråkiga tillställningen. Hanna, nu måste berätta om din bild av Markoolio. Jag vet att din dotter älskar ju att lyssna på. Jag tänkte just på det, så här, det är ju helt sjukt om inte jag ber om en autograf, vilket jag inte brukar säga. Jag tänkte så här, vänta, hon har ju varit på Karlsson på taket och sen så kom hem och var helt lyrisk efter det och så här, så, och då kände jag så här, nu sitter jag hemma med liksom min dotters idol. Men jag är ju en partytjej. Jag tycker ju om roliga killar, så att jag har ju alltid tyckt att du har varit superkul och väldigt väldigt begåvad. Mm. Men det tycker jag är intressant. Där kan vi väl dröja en stund. Du är ju uppenbart begåvad. Du skriver ju superhits som alla sjunger med. Jag själv stått i Svenska Klacken med 60 000 andra svenskar och sjungit din låt In med bollen i mål i 90 minuter i sträck, vilket ju det har jag också gjort fylla, kan jag säga. Ja, och det är ändå otroligt. Det är inte så många svenskar som kan göra det. Samtidigt så berättar du då att du har ett alter ego och du står inte, det är inte du som liksom så här, vad händer om liksom den begåvade Marco skulle göra någonting utifrån sig själv, alltså utifrån dig själv? Är du rädd för det? Eller? Ja, det är jag livrädd för, tror jag. Alltså just att jag Varför? Alltså jag tror inte att jag skulle säga att jag gömmer mig bakom någon fasad, men jag vet inte liksom... Jag är rädd för att liksom kanske visa känslor alltså, på det sättet. Jag skulle vara rädd, och just om det skulle bli sågat och så skulle jag nog inte... Jag skulle nog gå sönder, tror jag. Ja. Så att det är liksom enklare att göra någonting på skoj. Man garvar åt det. Okej, de tyckte inte om det. Det är lugnt. Men just om man ska göra någonting, om man säger mer på riktigt. Ja. Så du menar att du kommer aldrig göra det? Det jag skulle kunna göra inom, det är kanske film. Mm. Alltså göra en långfilm och kanske där visa en helt annan sida av mig själv än det här. Liksom clownen eller pajasen. Men skulle man inte vilja se, alltså, Marco, det här är ingen kritik mot Markoolio, det får du inte ta en sån. Men det vore ju så spännande att se vad som skulle hända om du liksom växte upp någon jävla gång. Jag förstår vad jag menar. Sätt inte med att vara bitter med akustisk gitarr bara för då. Jag tycker ändå såhär, som om man tittar på sån här Sean Banan, alltså de andra som såhär clash, alltså du... För mig är ju du ändå en människa, Markoolio, och inte bara liksom den här... Alltså, nej, förstår du hur jag menar precis, då? Alltså, jag är egentligen Markoolio, bara debatt, liksom, det jag släpper handbromsen och kör i 120%. Mm. Men det här med... Jag har ändå tänkt på det också. Just, jag började när jag var 23 och idag jag fyller 37 första januari. Och jag börjar bli lite mer vuxen också. Jag är också liksom, hur länge till kan jag stå och köra liksom Markoolio-dansen nu? Liksom, jag vet inte. Jag börjar bli ganska tunn hårig nu och liksom börjar få grått skägg och sånt. Jag vet inte. Men hur känns det då? Har du liksom ålders... Alltså, börjar du tänka så här, nu är jag 37, ska bli vuxen eller liksom... Nej. Faktiskt inte. Alltså, jag, så länge jag liksom känner mig ganska ung i skallen och sådär, och så länge kroppen orkar med, så kör jag nog mitt race. Så att när du blir reumatisk, då skulle du börja, men då kanske det är dags att börja liksom, som sagt, akustisk gitarr och... Ja, och så är bitter liksom. Ja. Just den här skådeslinjen är också är intressant, för du gör ju ändå för fulla hus, alltså du har gjort det flera år, Karlsson på taket. Och innan dess har du också gjort andra saker? Ja, precis. Jag har gjort en del musikaler och sådär. Och skulle du säga så här, jag är skådespelare? Någonstans, alltså första gången jag fick förfrågan att göra Karlsson på taket, det var ju 2003. Då hade jag varit artist ett tag. Men just när Staffan Götestam, regissören, ringde till mig och frågade, har du lust att göra Karlsson? Så var jag så här, vänta, jag har inte gått någon teaterutbildning. Jag vet inte hur man, liksom, jag är ingen skådis. Men då tänkte jag ändå samtidigt att alla videos jag hade gjort, det var ju som små kortfilmer. Mm. Så tänkte, men redan där har jag ju liksom säkert en skådis nära någonstans. Mm.
Så tänkte jag också att fan, hoppa in i det här, kör nu. Mm. Man måste våga liksom. Och jag kommer ihåg att jag sa till Staffan, du måste ge mig jättemycket regi. Liksom. Jag, pengar som sagt, också, jättemycket pengar. Pengar och mycket regi. Ja. Mest pengar. Ja. Men, ja. Nej, men så började vi repetera och han var tyst i 2 dagar. Och så sa jag, liksom, men fan, du säger ju ingenting. Mm. Då sa han, nej men det behövs inte, du har redan hittat Karlsson. Jaha. Så det var rätt skönt. Gud vad du skryter nu. För jag tänker såhär att om man skulle se ditt program som Så mycket bättre, skulle du våga tacka ja till det då? Alltså sjunga på riktigt och göra det. För man hör ju ändå att du har ju en röst. Mm. Du är inte bara rappare. Jag fick förfrågan första säsongen och tackade nej. Ångrar du det? På ett sätt ja, på ett sätt inte. Men för jag tror också när man säger att det blir jävligt kul när de, om det skulle vara mer seriösa artister, vilka kanske inte är så svårt att hitta, kanske då skulle tolka mina alster och göra om Lalle skulle kanske göra. Ja, det vore väl kul jag att höra. Jag orkar inte mer. Tänk på Eva Dahlgren. Ja, precis. Men sen blir det min tur att köra det. Så att Ängeln i rummet. Men det är där det är spännande. Ja, men jag förstår att du är rädd för det, men det är där man skulle vilja att vara lika modig som du. Hur skulle Ängeln i rummet låta? Som Sommarkoolio. Ja. Hur ska det blir svårt bara här på några sekunder. Men ja. Och det gäller att hitta sådana artister då som ska våga lämna ifrån sig sina alster som ligger om varmt om hjärtat och låta mig liksom... Till den här finnen från Ormé. Ja, precis. Ja, jag skulle älska det. Så kommer stå där och byxa knävecket liksom. Och kanske lite småpackad och bara skrika. Det hade blivit konstigt stämning runt bordet, tror jag. Men jag tror att Micke Wiehe, han har blivit illa berörd. Jag vill ha fågellåten. Drinken och kråkan. Man har ju en bild av dig också. Jag känner inte dig så bra, men ibland så korsas våra vägar. Ibland, en gång så åkte jag en båt i någon kanal. Och då pekade någon, där bor Markoolio. Ja. Och då var det jävla sinnessjukt hus där med palmer. Och då hade han hade tagit in palmer och växte upp där, så hade han importerat massor med sand och så sades det i den här båten. Ja. Är det sant eller? Du är galen någonstans? Ja, nej, men jag har ju känt det. Jag är ju uppvuxen i Ormingen i lägenhet. Jag och mina 2 syskon och morsan i en trång tvåa liksom. Och sen så har jag tjänat en del pengar under mina år. Jöpstan, som ja, precis. Nej, men så, och då fick jag tag i en sjötomt där i den här kanalen. Ingen dålig tomt. Nej, jättefin tomt. Du har alltid velat haft en sandstrand och sen så hörde jag att det fanns plastpalmer stora. En som är 5 meter och en som är 7 meter hög. Tänkte jag, 2 sådana vill jag ha. Så då köpte jag det och så de står där. De står där på vintern också. Är det till praktiskt när det forstade sand? Det kommer en sån här lastbåt? Ja, precis. Exakt. Så kommer en stor skopa och lägger ut. Jag brukar alltid fylla på varannat år ungefär. För det kan man få göra creeps hos dig. Där du bara säger, tjena, välkommen hem till Marco. Yes, här är mina liksom palmer. Men jag försöker vara lite sparsam med att filma hemma och sånt. Du bor grannen med Björn Borg, vet jag. Ja. Hänger ni med varandra? Jag har varit över några gånger och sådär. Du har det? Ja. Och sen varje midsommardag så brukar jag spela en tennismatch med hans son Robin. Uh-huh. Som är väldigt duktig. Men så var det, jag tror det var förra midsommar, då satt Björn vid sidan om planen och... Kräktes på midsommardagen. Nej, men jag vet. Bra forehand, Marco. Och så, ja, okej. Jag har en stående inbjudan och han sagt, det är bara ringa Marco så kör vi match. Men jag känner att jag vill träna lite mer. Liksom, ja. För jag server typ underifrån och det vill man inte göra mot Björn Borg. Herregud, spela tennis mot Björn Borg. Ja. Det var det, liksom, jag brukar se när han spelar med sin son ibland, det smäller ju där borta. Så han, de egen tennisbana? Ja, visst. Han vill fortfarande vinna mot sin son. Ja, ja. Så här. Ja, jag ska inte förlora. Nej. Du har ju nu i dagarna släppt en singel som finns på iTunes, bara på iTunes, för det är så man gör numera, vad jag förstår. Man släpper inte fysiska plattor, fysiska skivor. Tydligen. Du har det glad i själv. Det är absolut ingen som köper den. Nej, förlåt. Jag tänkte då, eftersom du har en jävligt orolig, som bajsnödig recensent här, så ska han få live recensera singeln. Vad roligt. Ja. Ja, jättekul för mig framförallt. Ja. För att det är en sak att ge 1+ i tidningen när ingen ser, men nu ska han se dig i ögonen och ge betyg på det här. Vadå 1+ i tidningen så ingen ser? Nej, men så, jo, men när du sitter gömd där bakom din skärm. Så patetiskt. Det är verkligen, ja. Detta är då, nu ska du få berätta vad du tycker om detta. Ja, trevligt. Markoolios nedsäng.
Marcus Larsson, omhuldad kritiker av musik sedan många år. Försök att inte låta sarkastisk när du fortsätter. En av Sveriges mest erkända musikkritiker. Ja, men, absolut. Ja, absolut. Det är dags att ge ett betyg, live-betyg. Jag skulle ge det här faktiskt... Se nu Marco i ögonen. Jag skulle ge det här 3+. Ja, men titta, trea. Ja, det är jävligt nöjd med. Ja, det måste jag är jävligt nöjd över att du inte har vuxit upp än. Ja, vad skönt. Nej, ja, du är alltså, du är min favoritclown i Sverige, skulle jag säga. Ja, men det är skål. Faktiskt så. Skål. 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 Bra, det var det du skulle skriva. Och 3+, det betyder bra. Ja. Det betyder lite bättre än bra. Och i Markoolio mått så är det fantastiskt. Men det var faktiskt i början, för jag minns att skivbolaget som jag låg på då, de sa att allting ska du ha skyhöga betyg eller så ska du bli toksågad. Då är det bra. Är det. För det, precis. Det är farligt att ligga här mitt emellan någonstans. Det tycker jag inte, i alla fall. Jag vet inte om det. Men det var nog bra för dig om det såg när du fick i början. Ja, det var uppmärksammat av det också, liksom, att det liksom är slaktat. Ja. Jag måste säga att det blir ändå lite så här, det blir lite ledsen av det som du sa innan här, att du aldrig kommer att kunna bli allvarlig, eller alltså det gjorde mig lite bedrövad nästan. Ja, men, förstår du vad jag menar? Jo, jag förstår, men jag har ju tänkt på det här mycket själv också. Jag tror att dels tror jag den bron är ganska bränd. Alltså, det skulle ta ett tag för folk kanske att liksom förstå att det var på allvar, men jag har ingen sånt behov heller. Att du inte gjorde det i musiken, att det gör du bäst sådär. Ja. Och det är fantastiskt. Men att du typ skrev den där boken om tvåan i Orminge och dina bröder och din morsa. Alltså någonstans där skulle jag vilja hamna. En annan sak är ju en riktigt seriös, bra spelad roll i en film. Ja, men det är precis. För det är det som kan vända. Precis. Ja. Och där tänkte jag också att visst, det kanske går 10 minuter och folk tänker, men när kommer det här roligast? Men liksom att man gör en sån pass jäkla roll. Jag vet inte exakt vad det ska handla om, men just att det blir på riktigt. Mm. Det skulle vara kul att testa göra det faktiskt. Mm. Förlåt, det är bara att Kalle har mumlat saker i mitt öra 3 gånger. Jag har inte hört vad han säger, för han mumlar så. Kan jag säga nu tydligt? Ja. Gud vad ointressant. Ja, det jag säger nu är att 3+, är det någonting som man sätter på skivomslaget? Skit, du får inte svara på det. Nej, men fyra brukar man... Just när man gör musikaler och sånt, då finns de som sätter 3+. Du hade dragit ut citatet. Han är Sveriges bästa clown. Exakt. Alltså. Det är också intressant. Tänker man när man recenserar musikal eller liksom skivor, är man noga med vad man skriver så att man inte bara kan klippa ut så här fantastiska citat? Ja, fast man ger ett jag tror det finns olika skolor där. Alltså det är ju oftast de här citaten som klipps ut på affischer, det är ganska så här klyschiga grejer. Ja. De är man oftast inte så jävla stolt över. Alltså, du blir inte stolt över att du ser dig själv, Marcus Larsson, Aftonbladet? Det beror på formuleringen lite grann, tror jag. Liksom. Men det där är bara marknad, så jag tror inte man tänker så mycket. Sen finns det säkert recensenter som tänker jättemycket på det, precis. Och skriver jätteslagkraftigt och blir uppblåsta på affischer. Det som är intressant är ju att när man som recensent, då vill man inte ska stå ens namn också. Marcus Larsson, Aftonbladet. Jag kommer aldrig glömma när jag fick Kristoffer Ahlström, författaren. Mm. Ni vet, han skrev en bok som heter Om en pojke, va? Mm. Och då så ringde förlaget, skulle du kunna liksom läsa boken och så här, se vad du tycker? Tyckte om det, så jag hade honom på innerlistan i Aftonbladet och sa att det var liksom 5+, den här boken. Det är en jättebra bok. Och då tänkte jag så här, jag såg lite framför mig då att nu kanske man får en liten 5+. Här har du en sån kritiker som tänker. 5+, Alex Schulman, Aftonbladet. Ja. Och då så kom pocketboken och då såg jag att det stod 5+. Aftonbladet bara. Ja. Då förstod de att ha med mig där, det sänker bara. Alltså, Aftonbladet är liksom bättre än mig. Och det gör jag mig fortfarande irriterad på Ahlström. Nåväl. Jag tänkte att vi skulle... Jävla kör vi! Nu kör vi! Jävla kör vi! Det var märkligt. Som lumpen här. Jag tänkte vi skulle... Varför gjorde du så där för? Och varför svarade du? Vad märkligt. Och du skrek också. Ja. Konstig stämning här nu i studion. Marcus, du börjar lufta lite. Känns inte bra. Hur ser dina nätvanor? Du twittrar. Marco twittrar på Markoolio123. Gå in och följ honom. Det kan jag rekommendera. Ja. Jag vet då, Facebook och... Ja, inte så mycket Facebook. Jag har blivit med Twitter nu. Mm. Någon som skrev också. Facebook är för lite grann mer för nördar och Twitter är för de coola killarna eller tjejerna som står och röker utan. Jaha. Men Twitter är så kul. Alltså, jag tittar så mycket på Twitter och följer det. Jag tycker att på Facebook händer det inte så mycket. Nej, och så det är så jävla rörigt med alla applikationer och det är hit och dit. Och,
Men jag började faktiskt känna lite grann att vet, när jag började min karriär 1998, då fanns ju inte internet och sånt. Jag vet inte om jag blir gammal och så, men jag längtar lite grann tillbaks till den tiden då man hade typ en hemtelefon, inte hade mobil och sånt. I och för sig går ju allting mycket lättare och snabbare nu med arbete med mail och sånt, men jag saknar lite grann det här. Liksom. Det där kommer, det där är det många som kände. Jag var på en skivbutik här om sistone som sa det sjuka att kassetter, ja. 90 börjar komma tillbaka, ja. Och bli trendigt igen. Det var också någon som sa att det kanske börjar gå tillbaks lite grann. Men det kommer ju aldrig bli en stor industri, men det kommer bli en grej. Liksom. Ja. Nu ska man lyssna på musik på kassetter. Det är inte det så jävla töntigt? Ja, men det är lite mysigt. Jag skulle tänka mig sån här... Men vad ska du lyssna på kassetter? Det är så mycket sämre ljud än att lyssna på en CD-skiva. Fast vinyler har ju bättre ljud än CD-skivor till exempel. Jag tycker däremot att VHS:er och kassetter är ju gjorda för barn. Alltså, alla CD-skivor och filmer som man har blir bara förstörda av barnen. Ja, så är det. Alltså, så. Ja. Så däremot VHS:er, de bara trycker in och bara, liksom, det går ju aldrig sönder. Nej. Det är underbart, så det tycker jag är liksom ändå... Fast nu börjar man, det är ju ganska bekvämt när man har allting på sin dator, så streamar man bara allting. Liksom. Jag menar, det är väl så snor det kommer bli. Jag tänkte apropå sociala medier och Facebook. Vi har ju fått låna din Facebook-inloggning. Vi har inte gjort kolla någonting. Kolla den där minen. Nej, men det var ju... Jag har varit där svettig igen. Det var frestande, tycker jag. Tänd en cigarr nu, ja! Tack så mycket för att vi fick din kod. Den finns nu på min Twitter. Nu kan jag kolla på. Ni kan komma in och bidra på Markoolios... Vad skoj. Vi är väl tyst nu. Nej, men det som jag ville prata om... Ja, vi har ju haft något som heter dödslöpsleken här förut. Det har gått ut på att vi har gjort löpsedlar utifrån det faktum att vår gäst har avlidit. Så, och jag kan känna att det kanske är dags att begrava den lilla traditionen. Ja, inte mig emot. Så. Jag vet inte, men vi kan väl i alla fall ta en liten paus här. Vi kan kolla reaktionen efter det här programmet. Vi trampade vatten, kunde jag känna till slut, med de här, att vi berättat folk dog. Ni har inte skrivit på min status nu att Markoolio är död? Nej, däremot. Vad fan, vi... Lugna dig nu. Men du är farligt nära sanningen. För det finns alltså en applikation på Facebook jag som heter If I Die. Ja. Som man går in på och där man då nu skriver... Det är den statusrad som kommer att komma på din Facebook när du dör. Fan, det fick jag ångest. Ja, alltså när du dör okay, så har du redan i förväg skrivit en liten hälsning. Fan vad läskigt, fick jag ångest. Ja, vad kul, för det var precis det jag ville att du skulle få. Vi kan gå in på appen och titta hur den ser ut. Här, Marco, what will you leave behind? Och sen säger du då, leave a video message. Shit. Och sen säger du leave a text message. Ja. Och samma sekund eller samma dag som du faktiskt dör. Men hur vet du, hur får den här appen reda på det? Just det. Lite oklart, men det är familjen rapporterar till Facebook, nu har Markoolio dött. Ja. Rest in peace. Nu vill vi att hans sista meddelande som han skrev i den där Showman Show-studion för 3 år sedan ska komma upp. För 3? Nej, men gud, nej, vad hemskt. Ja, men jag skojade. jag har inte ens vad du sa. Det jag tänker på är min dotter Moa. Jag börjar tjura nästan. Men jag tänkte då att du live här skulle i en kamera liksom göra ett videohälsning som du sen lägger upp här. Det är nästan ännu värre än att tycker jag. Och sen så kommer det, men det dröjer ju länge här. Ja, precis. Ja. Jag tänker säga någonting på skoj. Ja, ja. Alltså i den kameran, detta är då det som kommer komma upp den dag då du dör. Du gör det här för dina fans och inte för din familj. Nej, precis, exakt. För fan, annars kommer jag börja tjura. Och för din dotter. Nej, jag tänker inte nämna henne där. Nej. Ska jag köra? Kör. Tjena, det här är Markoolio. Jag dansar med änglarna nu. Jag vill bara hoppas att ni haft en trevlig tid med mig när jag var i jordelivet och dansat med mina låtar. Jag kanske återuppstår och då kommer jag tillbaka som Marcus Biro. Tack så mycket, bravo. Den där var konstigt, men jag tyckte det var lite obehagligt. Det var bra. Ja. Det är obehagligt ju. Men jag älskar när man, för jag känner ju också det så otroligt obehagligt. Ja. Det är inte så där man går och tänker på kanske. Är du rädd för att Alex tänker på det? Jag tänker på det. Gör det? Ja, ofta på den. Det är därför jag ofta tar upp det i programmet, för jag vill ventilera. Nej, men alltså, jag vill inte, det jag tycker det är negativt. Alltså, alla kommer ju försvinna någon dag, men jag tycker att det är negativa tankar. Alltså, jag tycker det är väl ingenting man kan tänka på nu. Alltså, ska jag göra det? Det är inte så här, för när jag ska resa eller göra någonting så här, då riggar jag ju för om jag ska dö och vilka som ska ta hand om mina barn och hur jag vill att det ska vara. Då blir jag hysterisk runt döden. Ja. Du är inte så att du håller liksom på... Nej. Gör du det på riktigt? Ja! Va?
Ja, men fråga Alex hur det var nu. Jag var i Mexiko nu. Då ringde jag samt och sa så här, här under mitt köksbord så sitter en lapp hur jag vill att... För, och så här, jag var inte på samma ställe som ett av mina barn. Och då blir det kaos i mitt huvud. Herregud, det verkar vara jättekul att vara förälder. Ja. Nej, men jag förstår ju det. Jag har varit lite förvirrad av här bara. Men det, nu tänkte jag prata om året igen. Som förälder att man blir ju... Det är 2 år, eller vad? Ett och ett halvt. Förlåt. Nej, men det här är just det här att man blir... Jag är ganska orolig att det ska hända någonting. För varje dag som går så växer den här kärleken starkare till henne. Och min hund Nisse åkte på... En spark av en häst. Han har ändå varit med mig i 10 år. Nissan, när jag varit singel och sånt, så han har alltid sovit i sängen. Och han har varit med på turné och sådär. Och det tog jag extremt hårt. Jag åkte in i traumatisk chock. På allvar? Ja, på riktigt. Alltså för att jag hittade honom utanför huset och låg med stäckta ben och blödde hela ansiktet. Och nej! Sådär. Så att den bilresan in till Bagarmossa djursjukhus är... Alltså jag har varit rädd för mig själv och jag reagerade. För jag höll på att svimma och bara skrek i bilen hela vägen då. Nej. Och sen så låg han inne på sjukhuset i 8 dagar. Jag var på Bagarmossa djursjukhus, men han klarade sig. Men då också att jag varit jävligt rädd hur jag liksom reagerade. Hur blev du då? Alltså, berätta, hur var det bilen? Jag tackade nej till gig och sånt. Alltså, jag åkte hit, jag tänkte att jag kan inte åka någonstans och spela glad. Det går inte. Alltså, jag var helt förstörd. Det var jävligt läskigt faktiskt. Men då, och därför... Just när jag varit rädd för min egen reaktion. Liksom, jag har aldrig reagerat så. Alltså, det bara, och jag hade fått Moa då också, för jag vet att jag blev mycket, mycket mer känslig efter hon föddes. Och hade lättare till att gråta. Jag hade gråtit inför Jessica tidigare, innan Moa kom. Men, och därför så är jag ganska orolig just att det ska hända Moa någonting. Alltså, men då, vi väntar ju nytt barn. Vi ska få barn i mitten av juli. Jo då, för fan. Gud, vad kul. Men, och då var det faktiskt någon som sa att när man får sitt andra barn, då släpper den här oron lite grann. Då blir man lite mer cool. Ja. Alltså att man liksom kan slappna av lite. För jag är lite grann så här att fan, hon ska börja på dagis nu i februari, då så jag kommer ringa varandra kvart i app. Hon har inte ramlat och slagit så här. Ja, men idag vi var på så här lek- och buslandet i Orminge och då skulle hon åka en stor ursikana första gången för sig själv. Och jag kände att jag måste släppa tyglarna någon gång. För då är det ett annat barn som var 1 år som bara sprang ner för det. Jag tänkte fan, nu får jag fan skärpa mig lite grann. Men jag har ju ändå svett igen. Ja. Så tittar så här, men hon fixar det skitbra. Det var skit så bra, Moa! Bra! Sorry, fan! Kör dig själv med ursikana! Det är fan. Otroligt. Men man ser på det att du är en härlig farsa. Det är kul. Och det är antagligen att du också har haft mycket tid med henne. Ja. Eftersom du har så fria tider. Och massor med pengar. Du är rik som ett troll, vad jag förstår. Palmer och tar in grejer. Men du verkar ha ett jävligt skönt förhållande till pengar. Det verkar bara skitsamma. Ja, fast samtidigt så... Alltså, från att inte haft någonting till att liksom ändå ha det ganska bra ställt. Så finns det en liten oro. Så här, okej, men vad händer om allting bara försvinner? Mm. Liksom nu när man ändå liksom är där. Mm. Men så att jag brukar ibland tänka så här, om karriären nu skulle ta slut helt plötsligt. Vad ska jag göra då? Jag har ingen utbildning att falla tillbaks på. Gick 1 år på plåtslagarlinjen. Och så där, men kanske kan börja plugga på komvux. Men sen har man ju fått ganska mycket kontakter. Ja. Vadå, du tror inte att du skulle kunna starta världens bästa mediebolag och bara köra allting du har lärt dig under de här 15 åren? Någonstans kanske man kan tänka sig. Men ibland blir jag lite så här stressad. Att, tänk om, liksom... Ingenting tyder på det nu, kan vi då som mediekännare säga väl, eller hur? Jag kanske kan få jobba här med ert program. Det tror jag inte. Äta vatten och kaffe. Nej, tyvärr. Du hittar nog någonting annat. Utbildningen. Jag tänkte att vi skulle prata lite om en grej som jag hittade. Aktuellt är då att det är en reklambild för något som heter La Redoute. Är det någon som vet vad det är för någonting? Uttalar jag fel? La Redoute. Ett klädmärke. Som Ellos fast i Frankrike. Okay. Och finare. Ett finare Ellos i Frankrike. Som hade en reklamkampanj där de missade, jag vet inte om ni har sett den här bilden, ganska rolig. Det är massor med led då, som en sån här bild går igenom. Retursled och AD som går in och det som kreativchefer och vd. Alla tittar på bilden. Det var bra, men den kör vi. Och alla missar då en liten detalj i bakgrunden av bilden. Massor med, vi kan ta en titt på bilden. Oj! Ja. Se där! Och det är ju väldigt pinsamt då, att också just ett små barn och sen så är det som liksom en naken man
Men det är en man, va? Den här, och den här bilden användes... Den här finns nu ute i liksom, på stor... Men fan kan du med det? Det måste vara något skämt. Det måste vara, det måste vara någon grej för att trissa upp. Nej. Alltså, det skulle kunna vara det. Men de har ju uttryckt stor ånger. De har dragit tillbaka hela kampanjerna. Ja, det förstår man ju. Och det här tycker jag är skitroligt. Ja. Och då hamnade jag... Det är en viss tjockor. Och då hamnade jag igår kväll på en annan sajt där de hade samlat lite sådär... Lite roliga missar som man har gjort i reklamkampanjer och i magasin och sådär. Lite sådär retuscheringsmissar. Ni vet, allting ska ju retuscheras nu i Photoshop och sådär. Och då tänkte jag att varför inte ha en liten tävling i Showmanshow där ni kan säga, hittar ni fel? Och då börjar vi då med en reklam för Lexar. Vad är det som inte stämmer i... Och man får skrika, man måste skrika sitt namn. I sitt namn, ja. Precis. Jag tror du skulle säga redan innan. Vi tar en titt på den första bilden. Vad är fel här? Det här tror jag ni skulle ta fortare. Nej, men är det vitess? Jag vet inte ens vad det betyder. Nej, förlåt. Det är 4 gig där nere, 8 gig. Bra, Marcus! I speglingen... Mitt namn, Marcus! Jaha, där! Så, jävlar! Vad sa ni om det då? Du var skarv! Det står 8 gig på själva Lexar-kortet och sen så står det 4 i speglingen. Okay. När det speglar så blir det bara hälften så mycket. Ja, det är så. Okej, så då var det... Jag är i speglingen och lär sig matematik. Var det här kul? Ja, det var roligt. Det var roligt. Jag var med det. Okej. Okay. Jätteroligt. Marcus leder med 1-0. Nästa är då Azugle Ads som har gjort detta. Marco? Är det någonting med handen på bilen? Ja, du är lite rätt ut men ändå fel. Det finns någonting som är mycket tydligare än så. Ja. Hanna? Ja, jag tänkte att det var svarta och vita brallan. Nej. Ja, men du... Hanna. Han håller... Skuggan håller inte i någon skylt. Skuggan håller inte i någon skylt. Nej, men vad fan? Vilket då visar att den är infogad i efterhand, den här annonsen. Ni förstår. Det var skarpt. Ja, det var det. Men tycker jag att han säger höger, han borde varit längre upp för att ha den speglingen. Men han har ingen skylt i bil. I bilspegeln har han inte heller det. Så det är två fel kan man säga. Men framförallt kan man ju se att han håller inte någonting när man ser det. Ja. Alltså, Marco ligger sist i tävlingen. Med ett halvt poäng. Med 0 poäng. Okay. Ja, men så en anställning här är ju... Han upptäckte ju en. Fan också. Jag brukar vara bra. Ge mig tid! Ja, då är det då Idol och Coca-Cola i ett samarbete på en pizzakartong. Vad är fel här? Marco sitter också för. Jag tar en titt lite på... Marcus? Det är handen uppe till vänster och många fingrar. 6 fingrar på handen. Marcus är väldigt duktig på detta. Han jobbar ju med tidning, alltså han vet precis vad han vill. Han vet knepet hela dagen. Ja. Men inte det är sjukt. Idol, Coca-Cola, alltså det är stora annonsörer som inte kan få rätt. Det är väl pinsamt? Väldigt pinsamt. Ja. Då leder Marcus med 2 poäng. Hur många bilder har vi kvar? Förlåt. Det är 3 stycken bilder kvar. Detta är en reklam för Oi Airlines. Det är kul att ni jobbar hårt. Jag älskar att ni tar det på allvar. Ja, man kan väl... Ja, Hanna. Hanna? Nej, fast kanske... Jag tycker bara att hon har 1 örhänge. Nej, det är mycket mer. Det är mycket värre än så. Det är så. Det planet skulle jag aldrig sätta mig i, kan man säga. Marco! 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 Ja, men fy fan vad snabbt! Det finns ingen jävla vinge på den sidan. Yes! Fy fan vad skönt! Hämta grejerna! Ja, men det är inte över än, Marco. Det är inte över än. Du har fått 1 poäng. Jag har spräckt nollan. Ja, det har du. Mycket bra. Jag kan inte säga att Marco är fler game shows. Hur fan är det att spela sällskapsspel med dig? Jag är på svimma. Så har jag klart det. Jag är på svimma. Nej, jag tappar helt. Monopol. Nej, det är kört. Fantastiskt. Jag går ut därifrån. Alltså, ingen vinge rätt vänster. Helt rätt. Ingen vinge. För er som missade det. Får jag ett svettigt? Alltså, 2 poäng. 1 poäng. Tack. Och det är 2 kvar. Så alla kan vinna. Vad är fel här i ett magasin? En bild på Whitney Houston. Ja, Hanna!
Hanna. Hon har tre händer. Mycket bra, Hanna. Jävlar, jag började med den här. Jag har aldrig sett den förut, men däremot har jag faktiskt varit med om. Det var en... Du skrek som en galning. Ja, jag blev smittad. Jag sitter med cigarrer. Ja. Du kanske ska lägga ner det nu. För att, ja, precis. Inga jävla cirkusgallningar. Jag gjorde ett omslag för en japansk hem... Eller de hade köpt någon bild av... Jag satt i alla fall med mina barn så här. Ja. Och helt plötsligt upptäckte jag att jag hade liksom, höll båda om barnen så. Alltså att jag hade tre armar. De hade liksom glömt bort att ta bort den här. Jaha. Satt ihop två bilder. Ja. Och så är fallet också här. Hon har tre stycken armar. Så det var ju pinsamt. Bra, nu har du chansen att... Jag tänker att gå upp i delad ledning då, och ni kan vinna alltihopa om ni då klarar av det här. Detta är i ett, oklart vilket, men ett modemagasin. Vad är det som inte stämmer här? Marco! Marco! Det finns ingen ben där, för fan! Det finns ingen ben! Fattas en ben! Fattas en ben! Du var rädd. Du var rädd när jag skrek. Du var rädd. Jävla långsam det var! Jävla långsam det var! Du var en singare. Ja, bra. Vinnare då, eftersom han är gäst. Lika, men du vann. Marco, ge Marco en applåd. Mycket bra jobbat. Ja. Jag såg att du hoppade till. Ja, men det var ju obehagligt. Jag ser den där tennismatchen mot Björn Borg som du ska ta. Jag får slå sönder rack och sånt. Låt oss stå. Låt oss då bli lite allvarliga en stund. Vi går från högt till lågt. Det här är då kanske veckans snackis i tv. På TV3 måndagar klockan 21 så är det då ett program som heter Mammor och minimodeller. Såg ni detta program i måndags? Jag missade det, men har ju sett skvalet runt det. Ni fattar ungefär vad det handlar om. Ja. En skola för små barn där de ska bli stora stjärnor, och mödrarna är där och pushar dem och raka benen på 8-åriga flickor och sådär. Ni ska få se på en scen, eftersom ni inte har sett det, där då en mamma är med sin dotter som ska posera framför en kamera för att då vänja sig vid livet som fotomodell. Särskilt. Så, nu lite poser, tack. Herregud, du är den mest erfarna här. Snälla Katja, men du kan hjälp det här. Mig. Okej. Katja, snälla. Inte håret. Herregud, du kan ju det här. Men jag kommer inte på. Men snälla Katja. Stort leende. Katja, jättebra. Katja, snälla. Mamma, snälla gå. Jag ställer mig. Jag försöker. Nej. Sorry. Äckligt. Äckligt, säger du. Fan, för jag blir ledsen. Ja, jag blir också ledsen. Jag blir också så jävla illa berörd av det här. Marcus? Ja, men såklart. Men vad fan är... Kan någon... Ni är ändå medievana. Ja. Vad är det som pågår egentligen här? Ja, men någonstans så är det... är inte så att det inte kan förekomma barn i modell... Eller alltså, i media överhuvudtaget. Men däremot så är det så att det är ju helt fel när mammorna... Alltså, eller så här, jag ska vända på det. Man vill absolut inte att föräldrar ska vara så mot sina barn. Nej. För det är det handlar om. Ja. Alltså, vad säger du? Du har en dotter och så. Ja, där. Jag märkte att du blev direkt ledsen. Ja, ledsen ut. Ja, vad fan, jag tycker det är äckligt. Hon vill inte göra det där. Så hon känns obekväm med det där och liksom blir pushad av sin morsa. Mm. Sen vet man inte, sen kanske de har haft sessions där och det har gått jättebra. Så där. Men är ju hemsk där. Ja, det är skit. Alltså bara hennes ton. Ja. Det kan ju få mig att vilja börja gråta. Som vill att hon ska göra det där. Ja. Ja. För att, men alltså är det, nu är det bara lite jävla satt och kort här, men det har lite grann att göra med att det är föräldrarna som pushar barnen här. Ja. För att inom idrotten så pushas ju barn i vissa fall från väldigt ungt ifrån. Inom gymnastik till exempel. Och inom, jag menar, Tiger Woods hade det nog inte så jävla kul heller liksom. Men accepterar man det mer än när det handlar om så ytligt som utseende och modellande? Nej, fast jag tycker att alltså, så här, det man önskar är ju såklart att barn ska få vara barn så länge som det bara går. Och man vill att föräldrar ska stödja och inte pusha. Och någonstans i den åldern ska vara så här. Det vill ju barnen själv. Jag såg ett inslag i nyheten. Det vill ju barnen själv att det så ska det vara. Eller? Kommersiellt, det här är min tanke. TV3 hade någon typ av succé med Hollywoodfruar. Där Gunilla pushade sin dotter och det blev ett stort halabaloo. Och hur många tittade på det? Det Hollywoodfruar kollade många på. Detta däremot var en superflopp i måndags. Hade 157,000 tittare och det var katastrof. Vilket är något som var skönt. Men de har tagit det för långt. Det går för långt. Ja, men det är precis. Ja, och det är ju skönt att det finns en gräns. Ja. Sen får ju det där jävla skitprogram ett oerhört mycket uppmärksamhet överallt för
för de små lite tittare de hade. Ja, fast liksom. Jag tycker att det är bra att det får uppmärksamhet. För, okay. för det får inte alltså, barnen kommer inte läsa den uppmärksamheten som det finns alltså, runt det. Men det är en otroligt viktig debatt för föräldrarna. Jag är väldigt glad över att det finns en gräns för hur osmakliga tv-program kan vara. Ja, verkligen. Och att det inte fungerar. Framförallt det. Alltså, det, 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 det går ju precis. Det går ju till som säger, en viss gräns. Men det var som du sa också just med idrott. Ja. Alltså, det jag tycker också är fruktansvärt att det liksom börjar elitsatsas redan liksom när man är 6-7 år liksom att okej, du är bra, nej du är inte välkommen till det här laget, för det har jag läst någonstans att det finns ju klubbar som fast har... Fast det är så, alltså jag kan säga, min dotter spelade fotboll, eller spelade fotboll, och där blev det jätteelitistiskt på en gång. Då pratade vi om att de var 6-7 år, så började det liksom individuella träningspass och hit och dit och så, och då kände jag bara så här, är hon där att hon, alltså så här, hon vill inte tillräckligt mycket, och då är jag så här, men då gör vi någonting annat liksom. Alltså, så. Tiden rinner ifrån oss. Vi måste faktiskt gå vidare med det som vi tycker är roligast av allt i programmet. Tvångsfrågan. Vi har inte förankrat hos dig. Nej, det har jag inte gjort. Men sådana är vi. Jag inte berätta det. Nej, sådana, det brukar vi ibland undvika att berätta. Kom igen nu! Det går ut på att vår panel, Marcus och Hanna, ställer en fråga som är lite mer genererande. Jobbigt att ställa. Mest för att jag ska slippa göra. Och så kan jag bli förnärmad och äcklad av frågan och ta ditt parti och sådär. Men frågan ställs. Förstår du mekanismen? Jag förstår med det här jag och han alltid förlorar. Det är så. Ja. Och då börjar vi då med Marcus, tycker jag, som får ställa sin tvångsfråga till Marco. Ja, kan inte du berätta lite mer om när du bajsade på bastuaggregatet i Myrsjöskolan i Orminge? Kan du inte berätta lite mer om när du bajsade på bastuaggregatet i Myrsjöskolan i Orminge? Ja, det vill jag gärna höra mer om. Ja, men det, jag har pratat med Gustav Gelin. Som, på Nöjesguiden. Just precis. Ja. Och jag vet att han skrev det här i någon blogg eller någon artikel. Eller någonting. Men då skickade jag till honom att jag bajsade inte, utan jag kissade på det. Jaha, det var du dementerar nu den här historien. Alltså, ja, absolut. Jag kan inte se mig själv sitta bajsa på ett aggregat. Dels är det jävligt svårt att komma upp, för det sitter ganska högt upp. Ja. Och sen skulle jag nog vara rädd för att liksom bränna skinkan. Ja. Men varför det andra då? Ja, du var en liten busunge, kan man säga. Ja, men han berättade ju också att du sprang omkring, spred tårgas på dina klasskamrater. Nej, det stämmer inte heller. Uh-huh. Utan det var en annan kille som gjorde det under lektion. Jag hade en vikarie. Alltså, du var ett helgon, du? Nej, absolut inte. Jag var väldigt dum. Det finns mycket, mycket saker som jag ångrar. Jag var väldigt elak. Vad ångrar du mest av allt? Jag ångrar att jag var jävligt oschysst mot mina klasskamrater. Så att det skäms jag väldigt mycket, jättemycket för. Jag var rädd när vi skulle ha klassåterträff till och med. Hur gick det då? Nej, men det gick okej. Det var en tjej som efter några glas vin som ville uttrycka vad hon tyckte och kände, och då var jag också ledsen. Vad hade du gjort mot henne då? Nej, men jag minns inte allting, men hon tyckte att jag hade liksom varit betäppnet som en skitstövel. Jag vill gärna be om ursäkt för det. Jag var väldigt omogen. Och men var du mobbare eller var du bara dum? Mobbade och blev mobbad av äldre. Och så. Men det finns, jag vet inte, jag har själv försökt analysera och just vad allt det här berodde på, men det var lite stökigt hemma, utan att gå in på det. Liksom, som, det är ingen ursäkt bara, men det, ja, jag tror inte jag mådde så bra. Ja. Öppet svar tycker jag, fint. Ja. Hanna? Ja. Nej, men jag känner ju, nu ska jag berätta vad jag känner här, det är inte alls så. Hur känner du? Jag börjar linda in det här. Nej, men det känns som att du är en ulv i fårakläder och du är liksom barnens Markoolio hit och dit. Så jag tror att du har varit liksom smugit loss med liksom en riktig rockstar där vid sidan. Så jag undrar kort och gott hur många du har legat med. Det är också en bra fråga, tycker jag. Jag kan säga att det eskalerade vid 1998 när jag kom ut och började gigga en del på nattklubbar och sånt runt om i Sverige. Ja, det är Ligg Prime då? Då var jag 23 liksom, och jag hade inte fått ligga så jättemycket innan. Men då minns jag att vi hade en kille som var turnéledare som hade varit artist själv i ett annat band tidigare, men nu hade han blivit turnéledare och för mig då. Och han sa så här: Marco, man kommer ihåg att det är de som står längst fram vid kravallstaket som tycker om dig bäst. Så att i refrängen, då går du fram och frågar, ska du med på efterfest? Och sen går du upp och sjunger igen. Oj. Och då känner sig speciellt utvald att han kommer att prata med mig mitt i låten. Ja. Och det funkar skitbra. Nej. Vilket jävla svin, va? Jag behöver ens ta det där. Hur många jävla... viskade du till då? Nej, men det jag vet att Jessica sa någon gång att jag inte hade riktigt koll på
hur många, det blivit, så hon tyckte att jag var smutsig då, så att jag försökte undvika att prata om det. Ja, dumt, men nu att du skulle ange exakt siffra här, det vore märkligt. Men en hel del. Ja. Vi talar alltså tresiffrigt. Herregud. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Nej. Det var det mest smutsigt, va? Men det kan vara okej. Det var skamlösa raggningstekniker jag hört talas om. Fy fan. Det var bra. Det var bra. Ja, men jag blir så knäckt avundsjuk. För att man känner sig som en... men man blir så... Vet du, då kan du... Alltså, eller, nu har du fru och sådär, men innan så skulle du kunna läsa lite grann från en bok på en sån boksignering och sen... Tjena, fru. Fortsatt läsa från boken. Någonting säger att det är samma effekt. Har du lika mycket publik på den här boksignera som Marco hade på Gröna Lund? Något liknande. Ja. 30 000. Det är dags att knyta ihop säcken. Det vi ska säga också, och det har vi inte gått in på, jag är ledsen för det, det är att du gör Karlsson på taket. Och den har ju då, det är en ambulerande föreställning, men förstår. Ja, precis. Finns det någon hemsida man kan gå in på för att få mer information om var biljetter finns och så? Är det din hemsida eller finns det på ticknet.se eller så? Fan, där borde jag kunna. Där, ja, googla för helvete. Mercurio... Jag tänker folk kan väl fan googla. Ja. Men det finns i alla fall biljetter kvar. Ticknet.se. Ja, ticknet. Karlsson på taket för er som tycker om det. Ja. Och Mercurio finns på Twitter, Mercurio123. Och vi finns också där, Showman Show heter vi. Och vi finns också på mail om ni vill oss något. Showmanshow@aftonbladet.se. Tack så mycket, panelen. Vad kul att ha er här. Det är kul att vara tillbaka, att vi kör igång igen. Kul. Och tack Marco. Kul program, jävligt roligt. Superkul att Marco var. Nu kör vi. Yeah! Tack för idag, hej då.